Non si non è solo questo. No, se non è solo questo, non è solo questo. Se non è solo questo, efter 10.45 kvitterat i powerplay för ESK efter 13.40 målskytt Mikael Alba. Då är vi framme vid en maximalt 5 minuters sammanhang. Nästa hemmamatch spelas här i Backåhallen nu på fredag. När vi väntar på förlängningen här så har vi några slutresultat. TR Pedemora 3-6, Lindlöven Ore 4-6, Surahammar Arboga likadant 4-6 slutresultat och två slutresultat ifrån Allsvenskan, Troja Ljungby Vik Hockey 2-5 och Mora Almtuna 7-2. Nummer
via åt Napoleon. Men istället flyter vi nu fram genom ett regnigt Europa. Huvudsaken är att vi är med genom ett regnigt Europa. Rullar vi fram genom ett regnigt Europa. Du och jag. Fisking i förlängning. Då är vi framme vid straffslag.